Vad hände där? Smajna! Vad kul! Idag är det en speciell video för att... Det här är början på när jag ska lära mig korkskydd. Mm-hmm. På skidor i slutändan. Tanken med det här är att vi ska göra det på rätt sätt. Man ska inte bara testa det på snö första gången. Precis, så har vi varit. Vi har alltid varit så, vi har bara testat. Och slagit oss mycket. Ja, det är dumt. Därför ska vi lära oss alla stegen innan vi testar det på snö. Men det är Trull som ska testa nu. Ja, precis. Jag ska lära mig en korksjua på skidor. Vi ska lära oss en korksjua. Jag ska sätta en korksjua på en BC-kick i Kanada. Vilket är sjukt skoj, alltså. Jag är så taggad. Som sagt, vi ska göra på rätt sätt. Så vi ska åka upp till Dome och träna på det här då. Först ska vi träna för trampolin. Så jag har ju liksom ingen bakgrund. Jag kan liksom backflip, 360. Men annars har jag inte gjort någonting. Jag har inte hängt i parken. Så ska jag träna först på trampolin. Och sen så är det en ramp till en foampit uppe på Dome där. Och då ska jag träna det där. Och sen då ta nästa steg och göra det på snö när vi har klarat det. Men det kommer längre fram. Ja. Det är det ni ska få följa här. Och så ska Erik hänga med och coacha mig. Jag ska coacha den här grabben. Ja, men oavsett så kommer det bli sjukt fett. Så här får ni se. Där ser du, kolla! Jävlar vad sjukt! Dome! Dome? Jag har sagt dome hur många gånger som helst. Jag tror ni är trötta på... Nej, de måste det går inte vad vi är. Det går inte att bli trött på det, tror jag inte. Nej. Fast vi har inte varit här än. Okej då, korksju. Ja. Okej, vi får visa lite vad vi kan först då. Ja, men ska vi gå till trampolinen då? Inte de här. Ska vi köra där? Vi börjar där på en gång. Oh, för de stora, okej. Okay. Ja. Jag kan ju liksom... Backflip kan jag ju rätt bra. Ja, bra. Den har jag ju. Men, ska du visa lite då? Korksju. Tipset är, man gör halva hoppet först, så landar man på rygg och sen fortsätter man. Så man gör så här. Ja. Alltså det där ser ju rätt svårt ut bara det. Tyckte du? Ja, eller så här, jag fattar ju liksom, men det ser när man tittar på här liksom. Ja, men ska vi göra en slow motion så alla fattar? Okej allihopa, vi gör en 360. Och sen studsar vi på rygg. Och så landar vi på fötterna. Okej, en gång till. Du flyger, ja, du flyger 60. Erik, du kan verkligen hoppa. Yeah! Du är snygg. Men nu, ja, men jag förstår lite grann, men okej, okay, alltså ryggen fattar inte jag, det är liksom så. Men testa bara att köra hela allt på en gång. Vad fan var det där? Vet, jag måste liksom... Ja, okej. Okay. Jävlar! Jag har ingen kontroll alls. Det är helt lost i luften. Okej, okay, vad ska jag tänka på då? Ja, jag går ut andra hållet. Va? Så. På riktigt? Ja. Snurrar du höger? Inte vanligtvis. Men kan du snurra vänster då? Inte här. Eller kanske blir bättre, jag vet inte. Ja. Det som har hänt Truls nu är att han har glömt bort vilket håll han snurrar åt. Så första steget är att komma på vilket håll man snurrar åt. Först gjorde han åt höger och det såg ni hur det blev. Nu ska vi se hur det ser ut när han snurrar åt vänster. Nu har du alltså ändrat på mitt håll. Det här, nu kan jag inte lova att det här går alls. Nej, men det blir framåt. Oh! Du satte den ju! Ja, men där var ju mycket lättare. Ja, gud ja! Nej! Oh, där var den! Jävlar! Jäklar! Jag förstår att det känns så svårt när jag gör ett fel håll. Truls by man! Jävlar! Ja, men jag känner så här. Ja, nu har jag gjort den när jag studsar liksom så här högt upp. Ja. Men ska jag lära mig lite mer? Du får träna lite på den. Ja. Sen så är det ju till rampen. Jävla snyggt. Det är så jävla kul här. Alltså fattar ni hur kul det här är roligt? Fattar ni hur roligt det är? Jag kan inte prata. Kan ni gissa hur vi lärde känna oss varandra? Vi var inte det. Det var en dag i Åre. Skoldag i Åre. Men det hade snöat mycket. Mm. Så vi var båda ute och åkte skidor och skolkade från skolan. Ja. Och det var ingen i backen överhuvudtaget. Det var bara jag och Erik. Och så sitter vi i, var hummeliften var det? Ja, en lift. Ja, en lift i Åre i alla fall. Och vi hamnar i samma
liftstol. Och, då... och vi känner igen varandra lite grann. Ja. Och Truls bara, kolkar du också? Jag bara, ja, det är puder. Och sen dess, den dagen, så har vi åkt skitmycket skidor och haft skitroligt tillsammans. Ja. Och nu ska vi göra det här tillsammans. Ja, precis. Ja, det här är bra. Nu har vi satt korkskivan på trampolin. Nu ska vi upp i rampen. Vi startar uppe på rampen där. Och så ja. Åker man ner. Längs här. Och sen upp på kicken. Och sen landa i foampiten där. Och så kan man göra de tricken man vill. Alltså grejen, förra gången jag var här så körde jag bara på skidorna. Men jag har inte kört på inlines. I ramp så här högt innan. Så jag tänkte att vi ska bara köra lite först. Det är som Bambi på Alice där. Det här är fan läskigt. Och han droppar! Oh, kom igen Truls! Ja då! Det går ju ganska bra för Truls här. Och nästa nivå, det är ju att ta sig ner för den stora rampen och sen hoppa ut i foampiten. Och den är ju liksom väldans stor. Det är en bra. Vad hände där? Jag hade ju fart att inte skulle gå upp där. Ja, kom igen Truls. Så ja. Ja. Enkelt. Oh, gick det bra? Oh shit. Det är där som jag är rädd att ska hända när man kör på stora rampen. Ja, du får väl öva lite mer då. Jag tror det är bäst att du övar. Men vad känner du då? Det känns bara lite rimligt. Nej, men det tror jag inte är något problem. Ja, men jag tror jag kan köra faktiskt. Det känns ändå som jag borde kunna klara. Det är lite nervöst, men... Nej, men kör bara ett varv till här. Jag kör ett varv till. Och sen du upp, kör. Ja. Hallå! Oj! Jädrar! Nu har han det, nu har han det! Truls har det ju! Kolla, det är ju snyggt. Nu verkar jag ha kontroll. Jädrar. Men nu känns det bra faktiskt. Det lär dig fort. Ja, nej men det känns bra. Jag tycker det är framsteg hela tiden. Rampen. Ja, rampen är den nästa. Den är bakom dig. Ja, det är lite läskigt. Lite, det är ganska brant det där. Ja. Kommentera nu hur ni tror det kommer gå för Truls. Jag håller tummarna för Truls och jag tror på Truls också. Ja, jag tror jag är redo nu. Uff. Fy fan, det är lite läskigt alltså. Bara... Okej. Okay. Jag droppar om. 3, 2, 1. Ja då! Alltså gud vad jag bara... lite slantlig på slutet. Inlines. Vilken jävla grej alltså. Det gick ju bra. Nu sitter jag fan fast här. Ser du hur djupt jag sitter med rumpan? Du sitter liksom. Kolla hur du sitter. Hallå. Vänta. Nu kommer jag ner. Så ja. Fan. Ja, men nu är det bara att köra. Det var inte så farligt. Nu är det spännande. Kommer han klara kork? Eller kommer han landa på stjärten igen? När jag skulle hoppa av på kicken så slant jag typ. Oj, där var det ju typ. Ska jag testa skidor? Jag tror det. Nu har Truls testat inlinesen och ja, det är lite svårt att hålla sig stabil på den. Så vi byter till skidor. Då ska det vara lite lättare. Så här ser skidorna ut. Det är hjul under. Riktigt coola faktiskt. Ja, ja då kör jag. Åh! Oh! Jädrar! Va? Du satte den! Mannen! Det står den!
här. Jävlar! Jäklar vad nice det var! Det var inga problem. Det är ju lätt trick. Ja! Jäkla nice! Vi kör en gång till här. Ja, vi kör. Jag vill nöta jag tar lite slow motion på dig. Du klarade det där. Han vann den här. Jag är imponerad. Det här ska bli så sjukt roligt alltså. Jag är så taggad. Sjukt du lärde korkur. Ja, nu är det bara skidor kvar. Alltså det är sån bra grej liksom när man ska träna på grejer. Både jag och Erik har varit väldigt dumdristiga när vi gör saker. Här kan man liksom träna på det innan. Oavsett, sjukt kul dag. Och ni som kollar på det här, ni borde åka till dum. Glöm inte att subscribe, comment and like. Ja, och kul att ni kollar. Shadow. Shit. Vad roligt. Ja.